Det är lite som Poor Man's Valheim liksom. Mm. Ja, verkligen. Har du tog inte en enda power-up, Victor? Aha, synd. Jag hörde game over. Mm. Okej. Okay. Jag tar det här. Va? Jo, jag sa, ska vi ta det här? Här nere vi. Vad tycker du? Guess what, Martin? Vadå? Det är snart natt. Igen! Ja, men bara vi får ett svärd så är det lugnt. Jag har ju gjort så att vi är rätt nära på att få det. Så jag gör pickaxe, sen ska jag försöka hitta och göra svärd så snabbt jag kan. Nu har vi här på slätten, gör jag det nu. Så att vi har... Vad vi har bas. Eller ska vi göra det nere vid stranden där vid vattnet kanske? Det ska vara glor. Vad ful. Jag bara titta på det så att du försöker syka ner. Bara ledarskap. Man ställer massa frågor. Verkligen. Eller ska vi... Jag följer efter dig nu. Du får vara ledaren. Bra, Victor. Måste ju testa lite. Mm. Han är 17. Här är ekot. Ja. Ding, ding, dong. Ja, klockan är 17. Nej, ekot. Död igen. Fitta. 40 sekunder. Vi börjar om, eller? Nej, jag kommer. Ja. Dag 4. Vi letar efter vår bas. Verkligen. Då är jag. Nej, vi kollar vart vi är nu i början, tycker jag. Okay, vad bra. Vad fan, så jävla svårt ska det inte vara. Då kanske jag hinner göra svärd direkt nu. Försök att mörda några kor där nere sen när du kan, så... Så, det borde räcka, tror jag. Ska vi se om vi kan... Men vad basna? Då ska vi nog klara oss lite bättre nu, skulle jag tro. Ska vi se, jag letar lite mer mat. Vi testar att döda de här jävla korna nu, ska vi se. Jag gjorde det en vill då? Fitta. Vi dödar alla kossor där och sån... Så prio när vi kör det här är ju svärd, ASAP. Va? Jag går och dödar några ko här, så... Kolla om du kan hitta lite kol, Victor. Kommer till dig. Vi håller ihop nu. Vi håller ihop. Ja, vi håller ihop. Men det är en massa fiender bakom det, så akta det. Jag tror att de där kastar sten, så... Vill du ha sån där foder med, eller har du själv? Jag har 7 stycken råa. Mm. Ja, det är inte bra. Det mår du inte direkt bättre om. Ska se. Mer iron. Så ska det tydligen komma det här jävla... Eller har kommit det här nya fotbollsspelet med Mario. Mm. Har ju kommit till Switch nu. Alltså jag vet inte om du säger något eller om du bara är tyst, för jag hör dig inte. Jag är bara tyst. Okej. Okej, då vet jag. Vad kör du själv då? Jag kan ju prata så här när om du vill. Ja, det är bättre. Hör mig. Nej. Oftast är ju målet att... Bygg den jävla furnacen här nu. Jag har inte så många stenar. Hur många har du då? 2. Men jag gav dig ju 13. Ja, men jag råkade bygga en cauldron. Ja, var är den då? Den har jag på mig.
Okej, men lägg ut den då. Och gör mat, så fixar jag det andra. Gör furnace, så gör du några ko som är där borta. Så får jag fixa resten här, får vi se. Va? Ducka bara. Okej. Döda ko nu, det gäller as. Mm. Mm-hmm. Det finns så många som har fula barn. Så. Alltså så här riktigt, riktigt fula barn. Man ser liksom att de är det där är ju inget fint barn. Så synd om sådana människor. Man får liksom ett fult barn. Vem vill ha det? Var du söt som barn? Ja, det var jag. Alltså, fan. Får se en bil bara, där är det! Båt, ja, jag har bara blivit fula och fula med åren. Victor, där borta. Okej. Okay. Har du lagt ihop lite kokött? Ja, tre. Då bygger jag den här jäveln nu. Och sätter ut den här. Och sen i med den, i med kol. Så. Försök att... Döda mer kor, tror jag. Vad gjorde du? Va? Nej, det var inget. Jag lät... Ja. Iron bar 5. Vad var det då? Jag bara lät. Okej. Problem med det. Oj. Vad skulle du säga, vad var det, Victor? Vad var det? Jag hittade en massa pilbåge, eller en pilbåge. Jag är död. Sniperscope. Vad gör de? Vet du? Jag ska krita bättre. Får du kritten eller? Va? 66. Såg du kritten? Nej, det gjorde jag inte. Mm, på väg. Ska bara plocka svamp. Prio. Det är viktigt att prioritera här i livet. Ja. Vad fint har byggt. Vad stod på min gravsten? Fitta och sen en pil ner. Okej. Okay. Fint det, Victor. Mitt svärd var fortfarande kvar, så man tappar inte det permanent. Det var bara du som inte kunde hitta ditt. Mm, jag tror det. Loser. Okej. Okay. Mitt huvud. Och jag kan göra en woodbow. Fan vad dålig. Jag gör en kista här så vi kan lägga en massa skit i. Det är väl nu dag 5 tror jag som bossen kommer. Mer attack speed. Ja, tack. Jösses. Jag behöver hjälp. Ja, men... Jävla tråkigt för dig, du. Helvete. Jag är död. Gud, vad kul. Instant kill. Man såg ju att den kommer någonstans. Mm. Bajs. Ska vi se, kollar vi kartan. Högst upp är vi nu. Ja. Har du en favoritglass? Ja. Alltså innan så var det Solero. De här, med de där gröna kulorna i. Mm. Men nu är det faktiskt tråkigt nog. Antingen så är det Piggelin eller så är det Magnum med vit choklad. Okej. Okay. Mm. Magne. Vad har du då? Salt hockeypuck. Magnum är vanlig. Äckligaste jäveln. Magnum är vanlig. Mjölkchoklad tycker jag är god. Snickers och sandwich. Nej, jag tycker inte om nötter. Nej. Jag hatar biop. Och nötter. Broccoli.
Health regeneration. Golden pickaxe. Gud vad bra. Det var nice. Vad är det vi prioriterar nu? Kol eller? Fire, fire! Fan, lugn. Vilket äventyr. Ja, det är rätt några stycken här, men hittar fortfarande ingen higher. Fan. Ett helt kollektiv, typ 6 man som attackerar mig när jag är i deras by här. Ja, det är allihopa. Hela jävla stammen är... Helvete, vad dåligt det var med Iron alltså. Jag har en. Jag har fan sprungit runt halva öar nu. Yes. Har du gjort det städen eller? Nej. Nej, då gör jag det här nu. Oj. Jag kan göra ett guldigt svärd. Jag gör det till mig själv. Cool. Vill du också ha ett guldigt svärd eller? Ja, tack. Varsågod. Vi ligger vid städet. Kan du göra en cauldron? Kan du göra en cauldron? Det var ju jävligt dumt, för det är han som vi inte ville möta. Okej, jag är död. Det var lite dumt. Hora. Vad vet man det? Ska man inte framkalla den Guardian? Kanske bättre att ha range-attacker mot honom. Kanske pilbåge eller något. Vad var det för Guardian? Den Guardian som är... Nej, den är inte här där jag dog. Men han är här borta. Det var en staty med han. Och han hade typ ett, en röd orb. Vid sig. Jävlar. Jag kan inte hjälpa dig just nu. Nej, säg det. Oj då. Ah, ja. Synd.